Klockan har hunnit bli 11 nu, men jag har haft en del saker som jag behövde spela in nu på morgonen för att jag har haft så mycket att göra den här veckan. Så jag har inte riktigt hunnit med att spela in alla reels som jag har tänkt mig. Så nu på morgonen idag så har jag typ spelat in allting som jag hade planerat att jag skulle göra de andra dagarna. För jag blir så himla stressad för jag bara shit, jag har inte fått gjort någonting. Jag måste ta tag i det. Jag har försökt fixa min situation här med min lugg. Jag klippte en lugg väldigt spontant när jag stylade mitt hår lockigt. Och så jag bara, oh, snyggt med en lugg. Klippte luggen. Luggen såhär för jävlig ut när jag har rakt hår. Så jag måste typ så här försöka, alltså, jag sätter upp den med klämmor så här. Och det blir inte så jättebra. Ja. Det ser okej ut när håret är lockigt liksom, men inte när det är så här. Jag är alldeles för spontan för mitt eget bästa. Alltså jag kan verkligen inte koncentrera mig överhuvudtaget idag. Så fort jag sitter och läser så börjar jag få tusen andra tankar i huvudet. Och sitter och har diskussioner med mig själv. Ja, det går inte bra. Men jag behöver fixa lite lunch. Som jag nämnde i min förra vlogg så skulle jag ju påbörja en kurs. Och det gjorde jag i måndags. Så i måndags så gjorde jag den första uppgiften som skulle lämnas in, det var liksom inget så här jättemycket, det var mer typ så här övergripande reflektion och även typ vad man ville ha utav kursen. Sen så satt jag med det igår, alltså jag satt i 6 timmar och höll på med det och fick gjort ganska mycket och sen så har jag fortsatt på det idag, men alltså min koncentrationsförmåga idag är mycket mycket sämre än vad den var igår, alltså den var ganska dålig igår, men idag är det verkligen så här, ja. Jätte dåligt. Men jag ska få färdigt i alla fall så att jag är färdig med den här första delen. Alltså det här är egentligen bara ett test. Som jag sa i förra vloggen att jag vill testa och se hur det funkar med min medicin och sånt här. Om jag kan koncentrera mig bättre och hur det funkar med medicinen och ja. Jag ska faktiskt byta medicin. Smått och gott, jag känner liksom inte att, alltså det är mer negativa effekter positiva med medicinen jag har just nu. Så jag ska testa en annan medicin. Ska få recept nästa vecka och påbörja det då. Så den här veckan nu så ska jag bara fortsätta och ta 36 mg som jag har gjort. Så att jag liksom direkt kan hoppa på en högre dos av den nya medicinen. Nu har jag ju tagit metylfenidat. Nu så ska jag testa Elvanse som är ja, nu har jag glömt bort vad det heter. Men vad jag har hört från typ alla av er som följer mig och har typ svarat på min Instagram och sånt här och liksom berättat om er erfarenhet så är det den medicinen ni tycker fungerar bäst för er. Men vad jag fick veta när jag nu senast var på psykiatrin i förrgår typ så var det att i regionen så har man bestämt att man måste testa metylfenidat först. Att det är den första medicinen som ska ges ut till alla som alla får testa. Det är väl antagligen någon som sitter och tjänar pengar på det. Om det inte funkar för en så kan man senare testa andra alternativ. Och det ska jag göra nu. Och det känns bra för att jag tror inte att det var liksom medicinen för mig. Jag hade positiva effekter de första 2 veckorna. Och sen så gick det liksom långsamt utför. Och ja. Det funkar inte för mig helt enkelt. Så jag är taggad på att testa någonting nytt och se om det fungerar bättre. Och förhoppningsvis så funkar det bättre för mig så att jag inte behöver testa ännu någonting. Ja, ni vet. Det är lite tråkigt att så här. Alltså man vill ju att det första man testar är det som funkar och det fungerar bra. Men så behöver det inte vara. Men ja, jag håller tummarna i alla fall att det kommer gå bättre med den här andra. Ja men herregud vad blöt jag blir. Det kommer ju fan bli fuktskadat hela vardagsrummet. Du har ju blivit våt. Nej, jag går på fläck. Inte i högen. Var tog min mobil vargen? Riktigt. Vad ska du ha mobilen? Tutorial. What the fuck? Ja, jag vet inte om jag gör.
Inte jag heller. Nej, precis. Alltså jag lägger full tid på det nu. Akta örat, såhär. Aj. Alltså varenda tag du tog var på i örat. Du är så jävla känslig, vet du. Alltså så jag ska kamma dig efter det här. Nej. Så ska du få känna på hur du kammar dig. Jag har inte mitt hår. Är det såhär? Men den här jävla kammen, hela jävla tiden. Finns det tid så jag kan klä mig på ryggen lite sånt? Mm, klä mig på ryggen. Det är jävla svårt att klippa lite hår, va? Ja men för fan, kamma gärna örat mer. Alltså, liksom här, det är inget fucking hår där, det är bara ett öra. Men alltså du? Ja. Käften bitch. Vad vill du säga igen då? För du klagar på mitt klippande. Nej, jag klagar på ditt kammande. Får man känna? Ja. What the fuck? Ja. Det kan vara lite mycket. Nej, Tova, säg inte så. Vet du vad som kommer bli gött? Vad? Tvätta håret. Och så tar det inte flera timmar för att torka. Vem var? Vad fan la du på min axel? Kampen. Ja, okej. Okay. Det där blir inte allt som han gjorde. Gjorde han då? Alltså det var inte alls han. Det ser. På vilket sätt? Ja, men ditt hår blev liksom inte kort. Klipp mer då? Ja, jag måste ha. Ska jag göra? Ja, gör det. Klipp. Alltså du fucking älskar mitt öra. Alltså. Men det här ser ju bra ut. Ja. Vad känner du? Kan jag känna? Vårds, så bra ut. Där är ingenting. Vad fuck är håret, Tova? Det är kort. Ja, du klipper inte luggen så kort, va? Nej, det ska jag vara lite längre. Ja. Så du kan så här hänga över den. Men det här ser fan bra ut. Det här ser jättebra ut. Gör det? Ja. Den här gången kan du klippa det så kort direkt. Så att du slipper göra det två gånger. Ja, men det gör jag nu. Jag använder guiden från andra sidan. Andra sidan? Ja, alltså jag tog ju från den sidan. Och använde det som en guide till denna. När jag började klippa. Det här denna sidan? Mm. Ja. Vadå, hur gör man det? Man tar en bit av det man redan har klippt och har med det i sektionen. Ja. Så att man ser hur kort. Jag satt på, vad fan har du kopierat och klistrat? Kört en V-lookup. Vad fan gör hon liksom? Ja, men kammen! Du, nu kan du känna. Ja, men det var inte så. Det känns som typ den längden jag hade när jag gick i högstadiet. Nej. Så emo-frisör. Så hade man det när jag gick i gymnasiet, eller i högstadiet. Så hade man så. Fan vad fult det var. Sådana sätta, det blir jättefult. Med priset på. Måste jag fortsätta? Nej, men... Eller gjorde han inte mitt bena? Nej, det gjorde han inte. Det var dumt av mig. Jag skulle inte göra så. Nej. Det var bra. Jag visade mig ingen tid alls. Du ska faktiskt vara handla nu. Ja. Alltså han bara så här, han kan göra typ 1000 saker med sin jävla saxjävel. Han kan ju fan knappt ens hålla den. För vad? Tror de kommer känna igen mig på jobbet då? Nej. De kommer bara, vem är det? Alltså det är så tråkigt att bli klippt. Mm. Hur jävla kul tror du det är för mig? Jag tror du var ganska kul. Ja, lite. Du gillar det här. Ja. Ja. Aj, jag klippte mig själv i handen. Och gick det bra? Jo. Nej, är det mycket kvar? Ja. Nej. Men nu är det ju sånt här fint led. Oh, fuck that noise. Hissamon! Hissamon! Hola, señorita. Por favor. Gracias, señorita. Här har vi aj, spitte. Aj. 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 Det var ett jävla tjatande på dig. Vad har jag tjatat om? Nej. Hej. Är du tjata? Alltså vad är det för fitt fågel? Men då gillar du inte. Det är bra. Jag vet inte. Nej. Du tyckte det var bra innan ju. Ja, men det var jättesvårt här på överhåret. Varför? Det är typ svårt att få det snyggt. Du borde inte ha stannat och kollat på videon då. Ja, men...
Han gjorde lite konstigt, så jag vill inte följa det. Varför gjorde han konstigt? Jag tyckte det. På vilket sätt? Ja, men det var typ mycket längre än vad som passar ihop med ditt. Du har följt den till punkt och pricka. Och sen så var det viktigaste på hela jävla biten. Där var nej, så gör vi inte. Nej, men jag har improviserat lite. Nej, men what the fuck du var? Du känner mig. Ja. Är du färdig sånt då? Snart. Men hur? Sluta tjata. Nu är jag klippt i. Du har också frågat så. Om du har suttit där, du ser ingenting. Det var jättetråkigt. Fast hon så klipper sig inte eller någonting. Hon bara jättekoncentrerad. Jag bara sitter här med min egen egna tanke. Fattar du hur hemskt det är? Nej. Det är dåligt. Nej, men det kan väl inte vara i din frisyr att ha det bakåt sådär. Tänker jag. Okej, vad ska jag ha då? Nej. Sluta. Nu ska ni få se slutresultatet. Jag bara förnade Sebbes hår lite. Men han har inte lagt i vax och sånt. För han ska duscha och tvätta hår åt sig. Ja, det ser inte så jävla bra. Jag vet inte, det är jättesvårt. Ja, men det var snyggt. Ja, det är skitbra. Det är lite längre på toppen. Och så kort på sidan. Jag fick in ett av Sylves hårstrån i ögat, typ under min lins. Så nu ser det ut som att jag har krotit som en galning. Jag försökte rädda det lite med lite smink, men det gick inte så bra. Jag ska köra handla. Och idag måste jag panta. Jag skete det förra veckan. Du börjar bli lite fullt här i påsen. Jag orkar faktiskt inte visa allting som jag har köpt. Alltså jag fick med mig såhär 4 kilo pommes hem. I alla fall nästa vecka så ska vi äta schnitzel med banan. Och så skulle vi ha så här rotfrukter till, potatis, lite pastanacka och sånt här. Men jag glömde ju ta rotfrukterna när jag var bland grönsakerna. Och så kom jag på det när jag var vid frysdisken som liksom är sist i affären. Och jag bara, fuck det, jag går inte tillbaka. Så typ pommes istället. Och sen blev jag helt så här paranoid. Bara, shit, kommer det räcka för alla dagar? Så det slutade med att jag kom hem med 4 kilo pommes. Det har blivit en del så här fryspizza, färdiga schnitzlar, lite vegoschnitzlar och sånt här. Men alltså, ingen av oss har tid till att laga mat nu i princip. Så det blir lite sådana här, lite halvfabrikat. Som går snabbt att tillaga. Sen så köpte jag lite så här olika ingredienser för att göra korv stroganoff och halloumi stroganoff. Sen så ska vi äta banh mi i helgen till kvällsmat. Så jag köpte lite tofu, glasnudlar. Jag vill egentligen köpa sådana här färdigbakade baguetter som ser goda ut liksom, som är bakade på bageriet där. Men jag är lite rädd för att de liksom ska bli stela och hårda tills liksom fredag, lördag. Inte jättemånga dagar, men ändå. Man vet aldrig med bröd. Så jag köpte såna här ogräddade så vi bara kan tillaga dem innan vi ska göra resten. Jag köpte grönkål för alltså min största craving här i världen är grönkålschips. Jag har faktiskt tagit fram fryst grönkål som jag tinat. Så jag ska göra chips, men de blir bättre när det är från liksom färsk, för man får större bitar. Så jag köpte massa så att jag kan göra. Om jag hade orkat hade jag typ gjort det varje dag. För att det är så jävla gott. Så här blir det liksom när man använder så här färdigköpt frysk grönkål. Det blir liksom bara såna här jättesmå bitar. Och typ jag orkar inte stå och veckla ut en massa bitar. Jag har gjort det med några typ sådär. Så att det är några större, men det blir liksom inte så här chips, utan det blir bara så här små bitar. Nu ska jag passa på att spela in när jag tar av mig mitt smink. Jag körde fokus på min hudvårdsrutin på kvällen. I den videon jag spelade in. Men nu lagom min tid till att jag var färdig med hudvården. Så är mina chips färdiga. Det var gott. Alltså ni ser här att det blir liksom
krabber, så små chips. Alltså det blir liksom inte chips, det blir bara så här små bitar som är ganska svåra att äta. Det är fortfarande gott. Men jag tror ni fattar. Mina två starkaste cravings just nu är grönkålschips och kolsyrat vatten. Jag kom på nu på en... Jag gick in i kontoret lite snabbt och kollade min kalender, så såg jag, just det, jag har ett möte idag. Hade jag helt glömt bort. Min SPF som jag för övrigt, alltså jag har älskat den här är så bra. Det enda negativa jag har att säga om den här är att om man får in den i ögonen så kan den svida lite. Och jag tycker att den är lite dyr. Jag föredrar en mer budget SPF eftersom man behöver ta ganska riklig mängd av SPF. Så en sån här förpackning håller liksom inte så jättelänge om man använder rätt mängd och liksom återapplicerar under dagen. Och därför vill jag liksom att produkten ändå ska vara lite billigare. Men annars har jag älskat den så himla mycket. Men den är snart slut. Och jag tänkte att jag ska spela in en reel TikTok short med en full recension på denna. Men det är lite kvar och jag behöver liksom ha kvar för att kunna spela in det. Så idag tänkte jag att jag ska öppna en ny SPF. Som jag också ska spela in. Men jag vet liksom inte vilka jag ska ta. Jag har ganska många kvar. Jag har två stycken som liksom så här går att hitta enkelt i de flesta affärer här i Sverige. Den här älskar jag. Den här har jag ju testat innan. Så den känner väl inte att jag kanske behöver öppna. jag tycker den här är skitbra. Den kan ni liksom hitta så här på Maxi och allt möjligt. Sen så har vi den här som jag inte har testat. Så den är jag lite sugen på. Men sen så har jag ju de här tre. Jag har den här från Nivea. Super Water Gel. UV Perfect Gel. Från Suncut. Och den här är... nej, den är från Kose. Men den här är i alla fall super waterproof. Så jag tänker det är ju jättebra under sommaren. Så jag är lite sugen på typ att testa den. Men sen vet jag också att det är jättemånga som tycker den här är jättebra på sommaren till ansikte och under smink och sånt här. Sen har jag den här från CanMake, Mermaid Skin Gel UV. Så jag vet inte, jag tycker det är så svårt att välja. Jag är typ sugen på den här. Alltså jag tror nog jag tar den här. För ja, det känns som det är typ bra nu när det är alltså sommar. Jag ska bara kolla på de här jävla plustecken. Där är 4 på den. Där är 4 på den, där är bara 3 på den. Så den kan vänta med till vintern. Ja, jag tror det blir denna. Men jag ska spela in en så här, liten video på det också. Som vanligt, följ mig på Instagram. För det är där, alltså, jag känner det typ där det är bäst. Alltså jag lägger ju upp de flesta så här reelsen och sånt jag gör här på YouTube också. Men jag tycker, alltså så här. Jag tycker inte om shorts här på YouTube. Och sen typ, jag tycker inte om TikTok så mycket heller. För typ på Instagram där kan jag typ dela reelen jag har lagt upp. Och jag kan så här länka saker som jag använder. Det är lättare för mig att liksom, alltså så här hänvisa till saker. Och jag kan skriva mer. Och jag kan typ göra en story där jag mer utvecklar varför jag tycker vissa saker. Det är liksom så här i en kort video som är så här 29 sekunder. Man hinner inte säga så mycket. Alltså jag känner att jag mer kan utveckla mig och sånt här på Instagram och förklara lite mer ingående. Och sen så är det också lättare för er att liksom skriva typ ett DM till mig och så kan jag svara på det enklare. Utan någon begränsning på hur mycket jag kan skriva och sånt här. Jag tycker bara det är lättare på Instagram. Så om ni är lite mer så här intresserade av typ skönhetsgrejer och sånt så brukar jag ju lägga upp det mesta av det där. Och jag tycker också den plattformen typ är den lättaste att... att liksom berätta lite mer ingående om vad jag tycker. Och det är här jag, alltså jag använder min kamera, sätter den på stativet. För jag har inte tillräckligt mycket minne för att kunna spela in med min mobil. Annars hade jag gjort det. För jag tycker typ det ser bättre ut. Men jag har bara den här och så kommer det naturligt ljus.
Och sen så brukar jag tända den här lampan i bakgrunden så att det blir ljusare i bakgrunden så att det inte ser så himla mörkt ut. Jag ska öppna en ny SPF idag och idag så testar... Mötet gick bra och alltså jag blev lite så här stressad, så nu har jag suttit med den här uppgiften, skoluppgiften som jag håller på att göra i snart 2 timmar och försöker svara på den. Jag har inte alltså läst färdigt allt som man ska ha läst färdigt än, men jag... Alltså jag känner lite så här, nu har jag läst massa svar på frågor i boken och sånt. Och alltså det är ju viktigt, för det är ju så man liksom lär sig och lär sig grunden för att kunna svara på uppdragen man får sen. Men sen samtidigt så känner jag mig jättestressad över att jag inte har börjat på uppdragen. Så jag började på den första frågan bara, så att den, jag är inte färdig med den. Men så att jag har börjat i alla fall, så jag känner att jag har gjort någonting. Men alltså jag blev så himla stressad för att jag känner att jag behöver lägga ner så himla mycket tid på allt det här arbetet bakom med att läsa och svara på frågor och göra allting annat, för att jag liksom ska vara förberedd på att alltså göra det som ska lämnas in, som egentligen spelar roll, för det är det man blir bedömd på. Men jag behöver lägga ner så himla mycket tid på allt det andra innan, så jag känner att jag typ ingen tid över till att göra det som egentligen spelar roll för att man liksom ska kunna få betyg. Så jag blev bara så jävla stressad. Men jag lugnar mig lite i alla fall med att jag faktiskt har fått gjort någonting. Jag är så himla trött och seg idag också. Hade typ kunnat ta en liten nap. Så det är en form av det. Jag behöver påbörja maten nu och jag har hittat ett recept på ICA. Banh mi med tofu, och det är det jag tänkte göra. Så man ska marinera tofun. Så jag tänkte att jag ska göra den här lilla marinaden och lägga i det. Och sen så får jag fixa allt annat. En stor anledning till att jag ville göra den här maträtten är för att jag har odlat koriander. Och jag har alltid hatat koriander, jag har inte tyckt det var gott. Men sen har jag ätit lite koriander och det har växt på mig och nu tycker jag det är ganska gott. Så jag odlade och det har kommit upp. Så jag tänkte att jag ska använda mig av det idag. Jag kan ju ge en liten update här. Här är mina blåklint. Som förhoppningsvis blommar till midsommar, men de har redan börjat komma, så jag är lite rädd att de kommer för tidigt. Midsommar. Där är min salladslök. Det har inte kommit så jättemycket. Där är rucola, lite bönor. Här satte jag massa sallad, men ja, det har inte kommit upp så mycket. Spenat. Här har vi redan skördat jordgubbar för ett tag sedan. Men där är några på G. Alltså det här basilika, men ja, lite mycket frö. Alltså det här, ja, det här är inte bra. Här har vi persilja. Här har också kommit jättemycket. Och sen här. Här har vi koriandern. Typ så då. Här håller jag på att fixa lite glasnudlar också. Och låter dem bara ligga i varmt vatten så här. Eller koka, eller det kokar ju inte längre, men uppkokat vatten. Tills de blir mjuka. Jag kan klippa dig. Nej, du klippte mig igår. Ja. Inte i ansiktet. Nej, det får man få. Thank you.
Kolla, här är den. Och så kommer jag så att jag bara lägger ut alltså på båda. För att baguetterna var så himla små. Så det blir liksom inte så mycket mat. Så tips om ni gör det här, köp såna stora baguetter liksom. Oj. Det stiger. Mm, var gott. Mm. Det är jättegott. Tänk om man bara så satt ihop och man bara kunde ha. Mm. Typ en Subway baguette. Mm. Mm. Mm, det här är en... ett sesambröd. Mm. Mm. Innan i veckan så bestämde jag Sebbe att idag lördag så ska vi äta våfflor i Pålsjö. Och jag har sagt det innan, men vi har ju sagt att vi ska göra det så himla länge. Och så har det aldrig blivit av. Alltså jag vet inte vad jag ska sminka mig med. Alltså jag har verkligen så här älskat Els Halo Glow. Bara köra den här hela ansiktet. Och sen bara concealer liksom och lite bronzer. Tycker det blir så himla fint. Men alltså jag har använt det jättemycket nu. Så jag känner typ att jag... om jag kanske ska göra något annat. Nu vet jag en sak som jag inte har använt på jättelänge. Lumene CC Cream. Jag älskar ju verkligen den där CC Cream. Den är så bra. Så vi ska äta våfflor idag. Men sen så skrev Hebbe och frågade om de kunde komma och hälsa på. Och så sa jag det att vi hade planerat att vi skulle äta våfflor. Så de ska hänga med på det. Alltså jag använder mina fingrar till alltså foundation, CC cream, allt sånt där nu för tiden. För att, alltså det blir så mycket bättre. Det är verkligen mitt största tips. Om ni har hud med mycket textur. Om ni har en hud som är torr. Om ni har mycket torrhetsfläckar och sånt. Alltså använd händerna. För händerna hjälper ju till att värma upp produkten. Och det är lättare att blanda in den i huden. Och den lägger sig inte alls lika mycket i torra partier och sånt. Så jag gillar att smörja ut det. Och sen så tar jag mina händer så här och klappar in det. För att jag gillar inte att bara smörja. För att då kan man tappa en del av täckningen. Plus att det kan bli lite så här streck. Om man bara tar händerna så här efteråt och klappar in produkterna. Så resultatet blir så fint. Jag hatar egentligen att använda alltså mina händer till smink. För att jag tycker det är så äckligt att få smink på mina fingrar. Men alltså, det blir så fint. Det här, alltså det går inte för sånt här fint resultat med någon annan teknik. Så jag kör på det här alltid. Men i Pålsjö i alla fall så har de en sån här våffelbageri. Typ inte bageri, kanske det inte heter. Men de gör våfflor i alla fall. Och så kan man köpa olika sorters våfflor. Och det är så mysigt att gå i Pålsjö i allmänhet. Det är jättefint. Så... det ska bli trevligt och det ska bli fint väder idag. Jag tänkte att jag kunde ta mig tiden nu när jag ändå sitter här och kanske pratar lite mer och bara berätta lite allmänt. Som sagt har jag ju påbörjat den här kursen nu och alltså det är ganska svårt. För alltså egentligen den enda så här informationskällan jag har är ju liksom boken. Och jag har väldigt svårt att lära mig genom att bara sitta och läsa en text. Alltså det är inte så jag lär mig. Jag har gjort så att jag liksom läser igenom allting. Och sen så har jag gjort de här frågorna som finns i boken. Och då behöver jag ju läsa igenom det igen och leta efter svaret. Och även kunna skriva ett svar. Och jag är väldigt noga med att när jag skriver svaret att jag skriver det på ett sätt att det liksom är mina egna ord. Och att det är jag själv som förklarar det. Och att jag förstår vad det är jag förklarar. Och det är det sättet jag vet att jag har lärt mig. Om jag kan göra det så har jag lärt mig grejen. Det enda nackdelen är att det tar ju så extremt lång tid att hålla på med det. Och som sagt, det är liksom bara boken som är kunskap. Där är liksom inget annat att titta på. Jag har ju en sån här liten studieguide. Men där står liksom bara en sammanfattning av vad som redan står i boken. Så det är liksom inte så hjälpsamt. Och vissa saker känner jag kanske att jag hade velat ha en bättre förklaring. Och jag har ju själv så här fått sitta och googla runt jättemycket bara för ganska simpla saker som, ja, jag tycker att det har varit lättare om det kanske hade varit en liten genomgång av det bara. För som jag sagt innan så har jag läst den här kursen innan. Och när jag gjorde det, då var det massa genomgångar, videogenomgångar, som var med i den här studien.
guiden som man kunde titta på. Men där är inte det denna gången. Och jag saknar liksom det, för att jag vet att uppgiften som jag sitter med nu, jag vet att svaret, eller inte helt svaret, men förklaringen till, så att jag kan, nu ring mitt alarm, så att jag kan svara på frågorna, fanns i de genomgångarna, och så finns inte de nu. Så jag bara, varför finns inte de? Det känns som så här, hälften fattas. Och sen så känner jag också mig så osäker på hur mycket jag ska skriva och hur jag ska förklara allting och vad som liksom är en utförlig förklaring och vad som är för lite och vad som är för mycket. Så jag tycker det är jättesvårt. Sen så ångrar jag mig lite också att jag valde att göra så här, för att alltså, det var så här, det var min spontana tanke och just då kändes det jättebra, men nu efterhand känns det inte bra. Och nu så ska jag ju påbörja en ny medicin och jag vet inte hur det kommer gå. Och det är så här massa olika saker på en och samma gång som jag, ja, alltså jag tänker inte efter som vanligt. Och så blir det mycket jobbigare än vad det hade behövt. Va? Jag känner typ inte att jag hinner med YouTube eller någonting annat, ja. Men, ja. Men det är jag som inte tänker efter och sätter mig i dumma situationer och tror att jag klarar av jättemycket mer än vad jag egentligen gör. Och tror att jag är någon supermänniska som inte behöver vila, inte behöver någon återhämtning och kan göra 2000 miljoner saker på en på samma gång. Även fast jag vet att det kan jag absolut inte. Men ibland vill jag intala mig själv att jag kan det. Och då gör jag dumma beslut. Jag tror jag nämnt innan, men så här, kommunen erbjuder sig extra hjälp om man har svårigheter. Om man kanske har någon diagnos eller om man bara har svårt med skolan liksom. Så kan man få hjälp. Och det har jag fått, och det känns jättebra, för att det har jag aldrig fått innan. Jag har haft några möten då med den här personen som hjälper till. Det känns ju liksom jättemycket bättre, för även fast hon kanske inte så här kan exakt det jag gör, så kan hon ändå liksom, alltså det är skönt att ha någon vad är min tempel? Det är skönt att ha någon att liksom ibland bara så här bolla och kunna berätta saker och typ berätta vad man tycker är svårt och kanske få lite olika tips på hur man kan hantera saker och sånt. Så det känns bra. Alltså det är sån hjälp som jag önskar att jag hade fått liksom i grundskolan. För det är då det hade behövts. Ännu mer. Men bättre sent än aldrig. Förra veckan så skickade jag Seb in våra sådana här papper som man måste skicka in till Skatteverket om man ska gifta sig. Med hindersprövning, så att man kan få hindersprövningspapper typ. Och ett vigselbevis. Och det måste man ha. Och sen så måste man även ha de papperna hemma när man bokar tid för vigsel på rådhuset. Här i Helsingborg. Vi skickade in dem förra veckan. Vi väntar på att de ska komma. Så att vi äntligen liksom kan gå in och boka. Egentligen så ville vi ju vara ute i god tid och liksom skicka in papporna och sånt här liksom i början på året. Så att det var gjort. Så att vi kunde boka liksom vår vigsel redan i januari. Så att det var gjort. Så att alla vet om när det blir av och sånt här. Så man lättare kan planera. Men tyvärr så funkar det inte, eftersom vigselbeviset är bara giltigt i 3 månader. Vår plan har ju hela tiden varit att vi vill gifta oss i juli. Vi hade satt så här siktat på den 15 juli tror jag. Men sen så köpte vi ju biljetter till Bayside som är då. Så då fick vi skita i det. Vi tyckte det var lite roligare än att gifta oss. Så vi siktar på en annan helg i juli. Annars så måste vi skjuta på det och lägga det i augusti istället. Och det är liksom inte, det är inte hela världen. För oss spelar det inte så stor roll. Det är mer att vi har sagt till alla att det skulle ske i juli. Ja, alltså vi kan ju liksom inte göra så jättemycket åt det. Vi kan inte styra det. Det är i alla fall på gång. Vi är steget närmare vårt bröllop i alla fall. Åh gud vad du skräms, människa! Fan, nu vet jag inte vad jag sa. Skitsamma. Men Seba har också planerat in sin semester. Vilket är en ganska stor grej. Det är första gången någon av oss två har en semester. Liksom en betald semester. Känns vuxet. Alltså vi har inget planerat tills
dess. Alltså vi ska göra så mycket saker. Så vi har ju liksom... alltså vi ska gifta oss, vi ska jobba på Bayside. Och sådana saker kostar ju liksom jättemycket pengar. Så vi har inte direkt någonting över att spendera om man säger så. Så vi ska mest bara liksom ta det lugnt. Och Sebbe vill heller inte göra någonting speciellt. För att han vill bara slappna av och... återhämta sig. Vilket man ska göra under semestern. Men ja, vi lär väl göra lite sådana små grejer som att typ åka och äta glass. Vi har tänkt att vi kan gå ut och äta någon dag. Någon sådana små saker bara. Och sen ska vi ju åka på en resa. Men det ska vi inte göra förrän i... Just nu ser det ut som att vi nog kommer göra det i september. Vi har inte helt bestämt oss. För planen är att vi ska bara ta en sista minut om resa. Någonting som vi hittar som ser bra ut och är till ett rimligt pris liksom. Och bara välja någonting där. Jag har suttit hela våren och kollat på resor. Jag har fått så jävla beslutsångest för att jag är så rädd att bara välja någonting. Och så typ blir det dåligt och så ska vi vara en hel vecka och så är det så här dålig semester. Jag vet inte varför jag har så jävla... Alltså det är att jag ska ta ett beslut och jag är sämst på att... alltså jag kan inte välja. Det är det som är grejen. Jag har beslutsångest om allt. Alltså det kvittar vad det är. Och jag vet inte varför jag har det så extra mycket på den här jävla resan. Men det är nog bara för att vi har aldrig åkt på en resa tillsammans. Så jag vill typ att det ska bli perfekt. Och jag vill... Alltså det ser bara aldrig... varit utomlands. Eller han har varit i Tyskland. Men han har aldrig liksom varit på en så här... charterresa. Så jag vill ju också att, så här, att vi inte ska få en dålig upplevelse. Att han ska få en dålig första upplevelse. Utan att jag vill att allt ska bli perfekt. Alltså jag har inte kunnat välja. Jag bara är så rädd att jag ska välja något dåligt. Och att det blir skit. Jag känner bara att vissa saker ska man bara spontant med. Och bara ta någonting. Och bara låta det hända. Jag måste liksom kunna... göra saker utan att ha 100% kontroll. Så jag känner att det får bli en sån sak som bara, amen, det som händer, det händer och förhoppningsvis blir det bra. Så det blir en sista minuten till något ställe som verkar bra. Vad ska ni, men gud, vad ska ni hitta på med? Alltså jag har en massa babyshår här som dinglar ner. Vad ska ni hitta på med i sommar? Har ni något planerat? Jag har tips när det kommer till tårschampo. Jag själv tål ju inte riktigt att använda tårschampo för min hårbotten gillar inte det. Den börjar klia jättemycket. Men spruta bara tårschampot alltså där det behövs. På själva håret. För det är ju på håret det liksom har blivit fettigt och det ser fettigt ut. Så jag sprutar liksom bara tårschampot på håret och jag riktar liksom inte strålen på själva hårbotten. Självklart kommer det ju komma lite tårschampo i hårbotten. Men inte alls lika mycket som innan när jag liksom så här har koncentrerat det mot hårbotten. För att jag vill suga upp sebumet där. Vilket liksom bara fuckar upp min hårbotten. Jag är fortfarande så här att jag är väldigt försiktig med tårschampo och inte använder det särskilt ofta utan jag hellre tvättar håret. Men som en dag som idag när jag känner att jag absolut inte har tid så gör jag på det sättet och det fungerar så mycket bättre för mig. Lite dåligt klippt. Klippmästaren Sebastian. Jag håller på att laga lite middag. Vi har ju fortfarande kvar ett bröd. Och tofu nu det här. Så jag ska göra banh mi
igen. Det är så himla gott. Har ni inte ätit det så testa det. Och jag ska ta extra mycket koriander. För alltså det är så sjukt gott. Jag har verkligen blivit så här korianderälskare. Från att ha hatat det så. Alltså jag tycker det är så gott. Men våfflan var god. Vi tog ju både så här med mjukglass och grädde och sylt. Jag kunde inte så bestämma mig om jag skulle ha så här matvåffla eller en efterrättsvåffla. Men jag tog efterrättsvåffla till slut. Men de hade massa annat som lät väldigt gott där. Så jag och Sebbe ska nog någon annan gång, om vi tar en promenad på Alsjö, gå in där och köpa lite flera sallad och sånt här också. Så lät väldigt gott. Jag hade ju på mina Birkenstock och ibland så typ hamnade. Alltså de, jag vet inte, jag kan inte såhär spänna åt dem tillräckligt mycket. För nu har jag så här innersta hacket längst in och näst innersta hacket högst upp. Men jag vill ett i hack på högst upp, men då får jag inte i foten. Men på det hacket som det är nu, då är foten lite lös. Jag är så här, jag får blåsor på fötterna för att de så här skrapas i sandalerna. Så det hade behövt vara ett litet hack mellan de två hacken. Men det blir lite svårt. Så nu har jag blåsor på hela foten. Det är kul. Det får vara allt på denna vloggen. Jag ska inte göra så mycket mer. Men jag hoppas att ni har tyckt om den i alla fall. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!